Hallå där. Opel är ju ett väldigt populärt märke och har varit jättelänge, men under några år så hade man kvalitetsproblem och därför var det naturligtvis extra intressant att se vad Staffan skulle säga om Opel Zafira, hur den skulle placera sig i den storleksklassen. Nu ska vi kolla det. Ja, en liten stund. Men först så vill vi veta mer om den här modellen från Opel som är början på något nytt. Smart, sa Staffan om Zafira. Jo, Zafira är årets smartaste bil för att det är den första ordentligt sjusitsiga kärran i den här lite mindre minibussklassen. Och dessutom så har den en genial baksäteskonstruktion och den ska vi titta närmare på lite senare. Men nu är det dags för undanmanöver, en gren som systermodellen Astra är fullständigt strålande i. Frågan är, ska Zafira klara sig lika bra? Vi provar 70 knyck och full last. Och full last betyder hela 540 kilo. Det är mer än stora bilar som Volvo V70 och Saab 9-5 kombi lastar. Och det där var inte pjåkigt alls. Bra grepp och inga spännande överraskningar. Lika spänstig som Astra är den väl dock inte. Zafira rör sig lite klumpigare och kränger mer. Bättre känsla i den elektrohydrauliska servostyrningen hade inte heller skadat. Men ändå klart godkänt. Och det gäller även fjädringskomforten. Hjulen rullar hyfsat avspänt över de här guppen och på slät väg så åker man riktigt bekvämt. Basmodellen har en 1,6 liters maskin på 100 hästar jämnt. I Astra fungerar den motorn utmärkt, men i Zafira som är tyngre så får den slita hårdare. Och med lite last i bilen så blir det alldeles för klent. Våra mätningar visar visserligen att bara 3 hästkrafter försvinner mellan motor och drivhjul. Men det hjälper inte. Accelerationen är blygsam och under omkörning så längtar man efter en starkare motor som finns i Zafira 1,8. Bromsarna är låsningsfria och maxinbromsning som här går rakt och problemfritt. Men stoppsträckan imponerar inte. 51 meter är åtminstone 5 meter för mycket. Zafira har en kompakt och högbyggd kaross med spatiösa utrymmen och fenomenal flexibilitet. Chassit är i stort sett detsamma som Astras, fast med 9 extra centimeter mellan hjulaxlarna. Insidan, den är som den brukar i Oplar. Det är svart som synden, men inte alls lika kul. Förarmiljön är stram och saklig. Och körställningen bär viss busspregel med upprätt rattvinkel och pedalstället rakt under ratten. Pedalerna, ja, här får Opel bakläxa. Det är på tok för trångt mellan gas och broms. Bättre plats hittar vi där bak. Ja, i det här baksätet så sitter jag kanon. Högt i tak, gott om plats för knän, armar, barnstolar, vad ni vill. Och dessutom ordentliga nackskydd på alla 3 sittplatser. Men här har Opel-teknikerna gjort en dundertabbe. På mittplatsen bak ska det naturligtvis vara 3-punktsbälte, inte ett sånt här midjesnöre som sitter i den här bilen. Men mitt tips är att inom ett år eller så kommer Zafira ha 3-punktsbälte även på mittplatsen bak. Och den bakersta sätesraden, ja, det är lite halvkrångligt att ta sig dit. Men när man väl är på plats så sitter man faktiskt riktigt anständigt. Och det är ovanligt på den här sortens bilar. Bakersta sätesraden, ja, det brukar vara fråga om nödsäten. Men här sitter man som sagt någorlunda i alla fall. Och dessutom med ordentliga nackskydd på bägge stolarna. Och nu kommer vi till den verkliga poängen med Opel Zafira. Titta här. På andra sådana här sjusitsiga bilar, ja, då måste man lyfta ur bakstolarna om man behöver bättre plats. Inte så på den här. Då fäller man helt enkelt ner bakstolarna i golvet på det väldigt fiffiga och enkla viset. Så tar vi nästa stol. Och vips så har vi fått ett alldeles plant och framförallt jättestort lastrum. Här inne går det att få in 1,7 kubikmeter. Och det betyder väl ungefär att det går att köra ett kylskåp, mormors syltburkar och en kanariefågelsbur och lite annat på en gång. Sen har man en matta man kan lägga in och blir det lite mer ombonat. Och då är det väl snudd på man kan säga att den här bilen är bäddbar. Eller kanske inte riktigt, men oslagbart praktiskt. Ja, det är det i alla fall. Och mycket tydligare än så här kan väl mångsidigheten knappast visas. Thank you.
Köregenskaperna är spårsäkra och stabila. Men den lilla och vridmomentklena motorn måste piskas rejält för att hänga med. Och den låter plågad i motorvägsfart, vilket höjer ljudnivån i kupén i mesta laget. Dessutom släpper motorn ut onödigt höga halter kolväte under acceleration. Och den dåliga avgasreningen ger ett halvskruttigt miljöindex. I stan fungerar nya Opel däremot kalasbra. Raka karossider och hög sittposition är som skräddarsytt för knixiga manövrer i stadstrafiken. Men det finns ett fett undantag. Vindrutepelaren, eller A-stolpen som den egentligen heter, sitter extremt illa till. Både bred, skrymmande och skymmande. Annars är det mest frid och fröjd bland kvarteren. Men bilens relativt höga vikt och motorns låga utväxling straffar sig när man ska tanka. När vi mätte i labbet drog genomsnittsförbrukningen iväg ordentligt. Fast, å andra sidan, i Safira kan ju 7 personer dela på bensinnotan. Tja, Opels modeller har väl inte direkt rosat marknaden under senare år. Efterfrågan har varit ljum och bäggpriserna lika så. Men jag sticker ut hakan och påstår att Safira kommer att bli hett eftertraktad och dyr som begagnad. 7-sitsiga bilar brukar nämligen ha en stadig efterfrågan. Och den här kompakta och inte alltför kostsamma modellen lär bli rena drömmen bland de barnfamiljer som inte köper nytt. Reservdelspriserna är genomsnittliga, men driftkostnaderna blir klart högre än för ärkerivalen Renault Scenic. Vad gäller krockskydd är Safira relativt väl rustad. Dubbla krockkuddar, sidokuddar och bältesträckare fram är exempel på standardutrustning. Och just därför så framstår den här missen med midjebältet bak som ännu mer svårbegriplig. Komfortutrustningen är väl knappast överdådig, men inte heller snål. Och 12 års rostskydd och 3 års vagnskada är fina garantier. Men bara 1 års nybilsgaranti är skräp. Årets smartaste bilnyhet, ja utan tvekan är det så. En suverän flexibilitet och fin fjädringskomfort. Alltihopa förpackat i ett kompakt och helgalvaniserat skal. Det ser onekligen bra ut. Men frågetecknen kring Opels kvalitet är ett osäkerhetsmoment. Och den här 1,6-liters motorn orkar inte dra lasset riktigt. Grundtipset är därför att välja 1,8. Så får du dessutom en välbehövlig luftkonditionering på köpet. Vi säger väl så. Vårt betyg visar att Opel har lyckats över förväntan. Vi ger en 5 för smart och flexibel interiörlösning och 4 rattar för bra totalekonomi, omfattande garanti och utrustningspaket. 19 rattar totalt placerar Safira i topp i sin klass.